Farida Alabani och Mahi Akter har bott i Sverige sedan de var några år gamla. Deras föräldrar har jobbat här i många år, men i och med att föräldrarna inte bott här hela sina liv riskerar de sämre pensioner än om de vore infödda svenskar. Jag vet att jag oroar mig och jag vet att många med mig oroar sig väldigt mycket. Att vi träffar många som är väldigt oroliga för hur det kommer bli för deras föräldrar när de går i pension. Och många räknar kallt med att de kommer behöva bidra ekonomiskt till sina föräldrars dagliga uppehälle. Man brukar prata om att det är så att ta 7 år att integreras i det svenska samhället. Liksom. Och så blir det ju att det är liksom en falsk sanning. För att det är som man kanske har levt här sedan då i 30 år. Och sen så får man det kvitto tillbaka. Att säga, nej, men du är fortfarande inte integrerad för att det här systemet passade inte dig. På Göteborgs universitet har man för första gången sammanställt en stor samling data om utrikesfödda som kommit hit efter 1970. Resultaten visar att för invandrare från låg- och medelinkomstländer ökar svårigheten att få jobb kraftigt om man är över 40 år när man kommer hit. Och det får konsekvenser. Ungefär 1% av de som är födda i Sverige är vad man kallar dubbelt fattiga och har både låg inkomst och saknar tillgångar. Motsvarande siffra för äldre utlandsfödda är 33%. Ja, det är ju som så att pensionssystemet har ju byggts om så att det kräver att man har funnits i landet 40 år för att få full garantipension. Och har man inte gjort det så har man inte den rättigheten. Och det är klart det är mycket det som skapar det vi har sett då. Farida och Mai vill sprida kunskap om hur pensionerna fungerar och har tillsammans med andra unga med utlandsfödda föräldrar bildat nätverket Pensionsrättvisa. De hoppas också få igång en debatt om vilket pensionssystem vi ska ha i framtiden. Det är därför jag engagerar den här frågan och det är omöjligt när man förstår hur det här systemet är funtat att inte vara orolig för ens föräldrar. Det är liksom inte gjort för den kroppen, den människan. Och det är knappt gjort för någon som har levt hela sitt liv i Sverige med en hyfsad lön. Så att då är det ju verkligen inte gjort för våra föräldrar. Och nu har vi med oss Benjamin Dosa, ordförande i Moderata ungdomsförbundet, och Henrik Malmroth, ordförande i Ung Vänster. Hur reagerar du när du ser det här inslaget? Alltså, självklart är det ju skit att människor ska vara oroliga för att deras föräldrar inte kan få en bra pension liksom, efter ett helt arbetsliv, många år av arbete. Och det här beror liksom på många olika saker. Jag skulle säga att en av de stora anledningarna till varför vi har många äldre som är utlandsfödda som har dåliga pensioner är därför att vi har många stora rasistiska inslag på vår arbetsmarknad. Det är mycket svårare med utländsklingande namn att få ett arbete. Oftast får man jobba med lägre kvalificerade jobb än man har utbildning för. Och det löser man genom högre garantipensioner. Man löser det genom att krossa de här maktordningarna. Inte genom att till exempel vilja sänka lönerna för nyanlända som Moderaterna vill. Hur ser du på att många äldre utlandsfödda har det sämre ställt? Ja, Farida som vi såg i inslaget, hon är ju anställd av Feministiskt initiativ. Och det är väl ingen hemlighet att de tillsammans med Ung Vänster vill slå undan det pensionssystemet som vi har idag. Jag tycker att vi ska ha ett pensionssystem som bygger på egenförsörjning, ansträngning och också eget ansvar. Det är såklart att man har ett eget ansvar att också bygga upp en buffert och se till att man klarar sig när man blir äldre. Men kan inte systemet bli mer rättvist? Alltså jag tycker att det är rättvist att man också betalar in till det systemet som man sen får tillbaka. Har man varit i Sverige längre och jobbat så har man ju också betalat in till pensionssystemet. Det är klart att de ska få mer än om man inte har betalat in till systemet. Vad tycker du om det? Ja, det vi måste säga, det Benjamin utgår ifrån att pensionssystemet är byggt på objektiva termer. Idag så får det ju inte så att man får lön på grund av att man har jobbat hårt, utan oftast beror det på vilket kön man har och vilken hudfärg man har. Man kan väl inte så ta en till exempel sjuksköterskor och högskoleekonomer har samma längd på utbildningen, men det skiljer flera tusentals kronor mellan de yrkena. Då är det ju inte på grund av att man har jobbat hårdare eller jobbat mindre, utan helt enkelt på att man är med i en kvinnodominerad bransch eller mansdominerad bransch. Det är sådana saker. Tills vi lever i ett jämlikt samhälle så måste det vara ett system som kompenserar för de orättvisor som finns. Så därför bör man göra om de här systemen. Men hur ska de som drabbas då kunna försörja sig när de blir äldre? Ja, jag tycker ju, i grund och botten, de här har ju också pension och de har ju jobbat. Det är klart att man har ett ansvar då att bygga en egen buffert, att se till att man sparar också så att man klarar sig. Det är ju inte så att de som har bott här och är födda i Sverige hela sitt liv har någon fet pension heller om man inte har sparat och gjort rätt för sig. Så att det gäller ju alla människor. Dessutom så har vi ju ett kommunalt skyddssystem så att om man inte klarar av att försörja sig själv så tar ju kommunerna över det ansvaret.
Så att det, jag tycker att det, jag håller inte alls med det Henrik säger, att det skulle vara någon rasistisk stormaktsordning som trycker tillbaka människor. Det finns ju andra grupper som också drabbas, andra äldre. Ja, absolut. Och det är ju på grund av att vi har ett pensionssystem som är inte byggt för pensionärerna utan för de stora pensionsförvaltare till exempel. Jag tycker det är väldigt konstigt att säga att så undersköterskor som har jobbat hela livet inte har gjort rätt för sig. Det är därför de förtjänar den låga pensionen de har. Det är en väldigt konstig, tycker jag, arbetarfientlig inställning man har till människor som har arbetat hela sina liv och som förtjänar en bra pension. Och då ska inte pengar gå till pensionsförvaltningarnas, deras liksom stora avtal eller liknande. Då kommer vi få sådana skandaler som allra skandalen nu där pensionsförvaltare har plockat ut hundratals miljoner kronor ur de här fonderna för eget bruk. Liksom. Hur svarar du på det? Nej, Henrik, du pratar ju som att pensionspengarna bara kommer från ingenstans, som att det finns ett stort pengaträd vi bara kan ta pengarna. Det är ju taxiförarna, det är ju undersköterskorna som betalar in i systemet, som ser till att vi har pensioner. Och om man ska höja pensionerna på det sättet du säger, där man inte har något eget ansvar överhuvudtaget, ja, då måste man ju också höja skatten på de undersköterskor som varje dag går till jobbet och sliter och gör rätt för sig. Det tycker jag är orättvist. Ja, eller så höjer man skatten på de människorna som idag har en orättvis. Det jag precis konstaterade tidigare är att man inte får lön utifrån hur hårt man jobbar. För då blir det också väldigt konstiga proportioner. Benjamin som tjänar ungefär 50 000 kronor i månaden, jobbar han dubbelt så hårt eller mer än dubbelt så hårt än undersköterskorna som jobbar här på Södersjukhuset i Stockholm? Det är en jättekonstiga proportioner. Och tills dess att vi har ett jämlikt samhälle så måste vi ha system som kompenserar, eftersom att du inte får lön utifrån hur hårt du jobbar utan utifrån subjektiva funktioner. Henrik Malmroth och Benjamin Dosa, tack för att ni kom hit. Tack.